Okej, det er ikke lett. Nå hadde jeg prøvd å lage et opptak av neste forløsningstime, som viser seg ikke borte nok ut av, så da blir det en kort versjon resten, for jeg har ikke så lang tid igjen til å disponere dette rommet. Men vi sa da, kan du se før du ikke er døme før pausen? La oss ta følgende situasjon. Det er snart slutt på studiet i Ålesund. Du er i siste semester. Så jeg ringer mamma en dag og sier at nå kommer hun til byen for å hente en del av de tingene du har på hybelen. Resten skal hjem etter du har stått eksamen i midten av mai. Og du ser det rundt på hybelen og ser at her er det en del ting som flyter rundt om, som strengt ikke kan støvsuges opp, men du har ikke støvsuger. Så du bestemmer deg for at nå skal du kjøpe deg en støvsuger, den skal du kjøpe ut på Moa, så du dreier ut på Moa for å kjøpe en støvsuger. Støvsugeren er av type Miele, altså er det internasjonal logistikk. Hva forventer du hvis du kommer ut på Moa og skal kjøpe en støvsuger du aldri gjort det før? Dette er første gang du skal gjøre. Og da kan tenkes at det finnes 7 ulike versjoner. Den ene er at du møter deg i en butikk tilsett ved inngangen på Moa og leder deg inn i butikken. Det andre kan være at du kommer inn det som kan være hovedinngangen og finner en informasjonsavdeling der du spør etter en butikk som selger støvsugere. Det tredje er, og det er da jeg kommer til å vise til det finner hvis du en dag skulle forvilde deg inn på Sandvik og Storsenter. Det står en rød sak flere plasser rundt om i senteret som er veldig stort. Der kan du gå bort og så trykker du på og så får du opp informasjon om hva slags butikker som selger støvsugere. Og du kan plukke ut den butikken du tror du skal til. Og da viser denne her standen som er her da, et kart der du skal gå. Ned en etasje, opp en etasje, østover, vestover, nordover, sørover. Alt dette sånn. Alternativ til at du finner et sånt kart der du selv leter frem, er at det står i informasjonstavla som viser vegen til de forskjellige butikkene. Eller at det står i en skiltoversikt på hvert plan, som sier at i første etasje finner du sportsbutikker, matbutikker og sånt. I andre etasje finner du derimot altså butikker som ser elektroniske produkt av typen støvsuger inkludert. Eller det finnes et kart ved inngangen, der du plukker opp, og så blar du gjennom, og så ser du et blad for hver etasje, og så ser du, for du har vært ute på nett, og funnet ut at det er den butikken du skal handle i, heter for eksempel Moa støvsugerbutikk, og du kan lete opp på kartet og finne ut hva butikken er, og så tar du frem selv. Eller det kan finnes din app. Det finnes en del sånne apper rundt om, og dette her er den appen som heter Miele støvsugerbutikk-appen, og de kan finne den på Moa. Det vi kan vel være enige om er at det vil variere med hva slags kundegrupper som det er butikken vil nå. Den første løsningen vil sannsynligvis tiltrekke seg kunder som på min alder oppdere. Dette er ikke så vanlig i Norge. Jeg tror de ville vært overrasket hvis det var en sånn. Men i USA så bruker de faktisk dette som et system. Kunden som kommer til butikken eller til et senter blir møtt av en butikktilsett, gjerne en person som har en posisjon i samfunnet fra tidligere av, som nå er pensjonist og gjør dette her i pensjonsalder, som folk har tiltro til, og som de leder seg leder inn i butikken. For det du kan rekne med i en sånn sammenheng er at noen tror at du blir lurt av en sånn som henter deg ut, sånn som det skjer på nett, og det er lettere å lure folk på nett enn i butikk, tror jeg. Den andre løsningen, som jeg tror det ville valgt, er ingen av de 6 første. Selv om vi kan takle alle sammen, så vil det sannsynligvis foretrekke nummer 7. I alle fall hvis du har en god mobil. 3 er som sagt den du finner på Sandvik og Storsenter, der jeg tror de fleste kan finne ut av det, så lenge de ikke trenger briller og har glemt de hjemme. Det er det man kan kalle en universell løsning som alle grupper kan bruke og føle seg fortrolig med. For jeg tror at de fleste av de som kommer til en butikk blir møtt av en butikktilsett ved døren
i alle fall i Norge, strengt tatt ikke ønsker det, for de vil selv finne fram. Så jeg tror at det mest universelle vil være den nummer 3, eller til en viss grad nummer 6. Men det som er poenget med kundeservice, det er jo det at det er både kontrollerbare og ukontrollerbare størrelser. De ukontrollerbare er de største og vanskeligste å hantere. For det første så er det sånn at kunden er forskjellig, så kunden selv er ulik fra gang til gang. For det er ikke sånn at en mann foretrekker den samme servicen som en dame. En ung mann ønsker sannsynligvis en annen service enn en eldre dame. Så hvis du sender mor dit til å kjøpe støvsuger, så vil hun ønske en annen type service enn når du går der dit. For da du skal ha en billigast mulig støvsuger som kan handle fortest mulig og komme hjem igjen og få støvsugt før det banker på døren. Mens mamma vil tenke som så at dette er en støvsuger du har brukt for mer enn mens du har hyvel, eller hun kan overta den, eller hva det måtte være, slik at kunden varierer. Og så er det veldig ofte sånn at de som er kunder har vært i kontakt med andre kunder, og grunnen til at det ender akkurat i den butikken, er at andre kunder har gitt gode tilbakemeldinger, eller du har et godt rykte hos dine kunder, så nye kunder kommer dit på grunn av andre kunder. Men det mest vanskelige å håndtere er, og det er faktisk sånn at du både kan kontrollere, men du kan heller ikke kontrollere tilsette, om vi skal komme et enda til deg. For det vi bruker mest tid på, er det som heter skript. Altså, det er et sett av faktorer du kan lese ut av en handlingssituasjon når det kommer en kunde inn i butikken. Har du vært i butikken lenge, så vil du se om det er en ny kunde. Har du vært i en butikk lenge, så vil du se om det er en ny kunde som du sannsynligvis får selgt noe til, eller ikke. I alle fall kjenner jeg folk som har eid og drevet butikk, som umiddelbart når de ser det kommer inn en kunde i butikken, har bestemt seg for at hos, til han skal jeg ha selgt en forholdsvis stor del av de tingene han kommer for å se på. Og det handler om skrift. Det betyr at det er en situasjon som kan leses av de som er i butikken, og som de bør handle deretter utifra hva de kan. Men det er det som viser hvorfor kundeservice er vanskelig. For det er såpass mange faktorer, 4 stykker, som de ikke kan påvirke eller kontrollere. I tillegg så finnes de kontrollerbare, og de 4 i 4x4 matriser, de samhandler, slik at det blir altså 16 muligheter i seg selv 4x4, og det i seg selv er vanskelig nok. Men la oss først kikke på de kontrollerbare. For det første så kan kunder deles opp i kundegrupper, eller segment, så det heter. Det andre så er det sånn at noen kunder kommer inn og går ifra butikken uten å handle, men de du er interessert i, de som bestemmer seg for å fullføre handelen, slik at de kjøper noe før de går ut. Og så er det noen kortsiktige effekter, det enkleste å merke det på, er om salget går opp eller ikke. Og så er den fjerde kontrollerbare, er de tilsette. Men la oss først, før vi går videre, si litt om segmentering. De fleste butikker har ulike kunder. Og det betyr at hvis det kommer inn en kunde, for eksempel i en matvarebutikk, som har med seg en familie, så er det en helt annen måte å takle de kundene på. Men det kommer inn en kunde som skal handle seg en ting, og skal gjennom butikken fortest mulig ut igjen. Men det butikken prøver å gjøre for å få mer salg, er at de kundene som kommer inn, møter for eksempel et tilbud som de i utgangspunktet ikke hadde tenkt, men som ser fristende som de nytter seg av. Så la oss si at det kommer en student som egentlig skal inn og ha seg en salat, men så oppdager han at det så noen veldig fristende drue eller bananer der, som kan ta etter salaten, eller at han ser at de har fått et nytt brød, for at når de kommer hjem til så på hyvelen, så må han ha litt brødmat. Og i stedet for å gå rett til salatbanen, så stopper han underveis. Det er litt av det som kan kalles en skript som skal komme til enda det. Men det er delt opp. For småbarnsfamilier så er det største problemet med å handle i matvarebutikk. Det er en, ungene er akkurat kommet inn fra barnehagen, de er forholdsvis sur og grinete, de griner seg gjennom butikken, og da har selvsagt butikken plassert godteriet i enden av rekka før du kommer i kasseapparatet,
Så selv om det er fredag, og du skal ikke ha lørdagsgodt for dagen etterpå, så er det fristende å la en grinende unge forsyne seg av godteri som er der. Så hvis du lurer på hvorfor godteri er så nær kassen, så er svaret veldig enkelt. For så mange kunder har grinende unger som vil handle godteri hvis de er nær kassen. Og hvis du lurer på det, så ta to minutter ekstra i en handlekø i en matvarebutikken der, og se hvordan det fungerer. Men det viktigste, her er det siste. Altså de tilsette som er tilsette i jobben, som du tror, eller har sjekket, eller vet, er komponenter nok til å gjøre det, at hvis de ikke har kompetanse nok, at du har lært dem opp, så de kan gjøre jobben, og det er sånn at når de gjør jobben, er villige å ta på seg ansvaret. Og så er de villige til å gjøre det som skal til, for at kunden føler at de får en god service. I siste instans så handler det egentlig om å få de tilsette til å ha lyst til å yte den servicen. Og for å gjøre det sånn at de har lyst til det, så bør de en trives til jobben. Du bør like jobben, og du bør like å yte service. Og da å gi service, og at kunderne er fornøyd, gjør at de trives til jobben, og vil gjøre jobben fortsatt. Så de kontrollerbare, så tror jeg at det er mest å hente på, og satse på å bruke litt ekstra ressurser på de siste, altså de tilsette. For samtidig så er de tilsette og de ukontrollerbare, men det skal komme litt av denne etterkort. Men som jeg sa innledningsvis, grunnen til at du har kunder kan være at de kjenner andre kunder som anbefaler produkter. Grunnen til at kunden er der, er jo at du har et godt rykte. Men det er også sånn at kunder er sammen med andre kunder, og det påvirker hvordan de tilsetter yteservice overfor dem i den situasjonen. Vi skal komme litt attende til det med sosial setting. Så er det de tilsette som er sånn at de kan ha sine dårlige dager, der de strengt tenker ikke burde være i butikken din, eller være de som selger dine produkter. Det er den enkleste måten å kjøre på. Eller så kan det være sånn at de har vært lenge i jobben, de synes at de kan jobben og sånn, men de får ikke, kan man si, det ut av jobben lenger som de vil. Slik at de så smart begynner å vurdere om de skal skifte jobb. Det er jo et eksempel på at du kan ikke vite om de tilsetter vil yte den servicen du ønsker de skal yte av kunder. Men det viktigste, og som jeg så vidt inne på, så da, det er det som heter skript. Altså, det er en setting som er der. Og la oss se på hvordan den er. Husk at nå snakker vi om internasjonale logistikk, altså du ser et produkt, ikke lenger lokalt der du starter, men internasjonalt. Om de første ser å si at de skaper en sosial setting, og jeg skal ikke mistenke dere for å lese veldig mye annet enn pensum, men hvis du har gjort det, så har de sikkert hørt om en som heter Elling, en norsk forfatter som har skrevet en par bøker om han, og han trivs jo ikke i en sosial setting. Så en av problemene du har med enkelte kunder er rett og slett at de mistrives i rollen å være kunde, og dermed så er det litt vanskelig å takle dem. Men det var med overskrift. Og det er både litt ulikt, for det er ikke alltid en sosial setting, men det er en måte du takler en situasjon på, og så er det litt ting som er fastømmer. Det er en sosial setting, eller en setting egentlig, for at kunden kommer inn i en butikk, og mest sannsynlig har tenkt seg å handle et produkt, slik at når han går ifra butikken, så har han fullført et kjøp. Og det vil være sånn at hvis du kommer inn i en norsk butikk, så kan du behandle kunden på en litt annen måte enn hvis du kommer inn i en engelsk butikk. For det synes jeg er den klareste forskjellen. Hvis du kommer inn i en norsk butikk, så kan du være uformell, du kan være litt sånn morsom og hyggelig og sånt, mens du skal være veldig forsiktig med å utfordre konvensjoner, man kan kalle det, i en engelsk butikk, for det kan godt hende at kunden snur i døren hvis ikke det blir behandlet med det som de vil kalle respekt. Så du kan si at det varierer fra land til land, men settingen er skapt av at det er en kunde som kommer inn,
i att ha som mål att köpa en produkt. Det är inte alltid möjligt att förklara den settingen, för den uppstår där och då. Och det betyder rätt och slett att kvar kunde är forskjellig. Och det betyder att jag kommer in en kunde i en butik där folk har jobbat länge i butiken, så säger de en, han har aldrig varit i denna butiken för. Två, enkelt av säger att han är inte sent, han är inte kommit hit av fri vilja. Han har fått besked hos samboaren eller ungaren att nu tränger han en ny dress. Och strängt eget så har han aldrig likt att handla dress, men han har fått besked om att nu är det konfirmation till äldste son i huset, så nu må du finna dig i och köpa dig en dress. Så de ser att han inte är helt komfortabel, ja, och du må handla därefter. Men däremot han som kommer in här med konfirmanten själv säger att här ska man ha sin dress. Och då ser han som ska sälja dressen att det är konfirmanten som ska dressen, inte han som har den. Bland annat för han går i en dressjacka allerede och sannsynligvis har massa dressar hemma. Så den situationen där varierar från gång till gång. Och har du varit länge i butiken så klarar du att uppfatta en situation så gör det att du bestämmer på en bestämd måte närmare kunden på och ger den, den servicen så gör att han, själv om han kanske i utgångspunkt inte hade tänkt att handla, faktiskt handlar. För de har alltså upplevt den samma situation många gånger, eller i alla fall för. Och om inte de har varit i en själv som tillsätter, så har de sett andra tillsätter har gjort jobben. Och lite av det som sker i skript är rätt och slett att någon ser situationen bättre än andra. Och de ser på kollega som får det till och lära. Eller de ser på kollega som sliter med att få det till och pröva göra annorlunda. Så det är ju en setting som jag huxar på. Som gör det okontrollerbart i den förstand att det är det enkelte som trivs väldigt gott i rollen som säljare, medan andra sliter lite mer med att vara en god säljare. Så det, jag tror det största problemet, men så sannsynligvis är en av de som, i alla fall det som var länge, ser lättast är alltså det kommer en kunde som sannsynligvis aldrig har varit för, varit i en sån butik för. De tror att det är en kunde som strängt inte är väldigt villig till att köpa något som helst. Och han i alla fall inte kommer där av ren lust till att handla. Så skript är rätt och slett att en, genkänna en situation och två, bevega kunden in i en situation där han kan ända upp så en kunde som är förnöjd med att han gick in i butiken. Där en utgångspunkt och tänkte att det här ska jag inte handla. Kanske med utåt igen med, det är en annan historia. På sportsbutiken så ville jag säkert komma ut med en del joggerskor som jag inte hade tänkt. För den skulle strängt inte ha. Det var en fotboll till son som var begynt på alldeles speciellt fotboll. Var snart 15 år och om ett år skulle säljas till Real Madrid. Det som är den stora utfordringen för den tillsatte som representerar dig eller producenten sitt produkt är då alltså att hvis den tillsatte tolkar situationen rätt och sörger för att kunden är förnöjd antingen han handlar eller inte handlar, han kan komma igen senare för att handla för exempel, är att du kan få en fast kunde eller de kallar en stamkunde så kommer igen och igen. Och nu snackar vi inte bara om pub för det som tror det. Och inte grunden till att han går i puben är att det är en fotbollkamp. För vi kan se Real Madrid kvar gång de spelar kamp. Nej, det är en som kommer igen och handlar i den butiken du ska ha. Och så är det lite vanskeligt att snacka om stamkunder. Hvis du köper, säljer bil eller hus eller vad det måste vara. Men de flesta situationer så är det sånt att köpet gentäcker sig av och till väldigt ofta. Och det är för som att sörja för att kunden kommer igen. Eller hvis han är förnöjd kunde, sörja för att andra kunder kommer in. Men det som är problem är att hvis du feiltolkar situationen, att hvis du inte uppfattar och skapar den situation som vi kallar skript, så kan du rätt och slett öjlöja kundegrundlaget. Och då är det packa samman. Det du kan hoppa på, så är det inte packa samman hvis det är feiltolkat, är att efter viss tid så uppfattar folk feiltolkningen. Eller går upp för dig att det tränger inte vara butiken som är problemet. Men blir det långvarig
så sliter du med att överleva. Och då sliter du i alla fall med att överleva internationellt, för då må du tjäna mer och inte mindre. Men om du har fler kunder, inte färre kunder, så är det kanske den största utfordringen på internationell logistik är att få till en service som gör att du får fler kunder. För en ting är att när du går internationellt så går du in i en marknad där allerede finns konkurrenter. Det betyder att någon allerede är där och når kunder. Och det betyder i praxis att det du ska göra är att få lite mer rykte än den som allerede är där. Rätt nog kan du hoppa på att ditt produkt ökar omsättningen i den lokala marknaden. Låt oss säga norsk lax, säljt i Frankrike, är av den typen. När du kom till början med, exklusivt, dyrt, med grund till att du köpte det var att du var förnöjd med produkten i sin exklusivitet. Och efter kort så vuxs marknaden. Och det var väldigt få lokala konkurrenter. Det är undantaget, det normala vill vara att du säljer ett produkt som allerede är omsatt. Därför må du hoppa på det positiva, alltså den motsatta effekten av det. Det är alltså att själv de okontrollerbara ställelserna klarar du att tackla. Och du är med på att sörja för att du får mer salg, du hindrar att salget stoppar upp. Och det var det då refererar till det. Jag är dig som har sans för Monty Python-gängen. Den mest kända filmen i laget är Life of Brian. Men det som kanske hade störst genomslag är Fawlty Towers. Det är alltså om äkteparet som är äktepar i serien, men också var äktepar på den tid i realiteten. Och vedkommande som var äktemannen och skild för sin, det tror jag var hans andra kona. Och han reser världen runt och driver fortsatt med det här för att finansiera skilsmissen till hon som är med han på hotellserien. Men poängen är då att han är den som skapar den situationen du helst inte vill ha. Och hon prövar att glatta över eller däcka över eller hindra den största galskapen han kan finna på. Greit å se, jeg tror det er 14 minutter som viser de mest kjente situasjonene som er skapt i serien, og som viser galskapen. Og poenget er at det er et hotell og en restaurant, så det er både hotellgjester og restaurantgjester. Og restauranten er servet av kelneren Manuel, og han hadde så stor gjennomslag, for du kan si hvordan det ikke skulle gjøres, at han var den du møtte ved inngangen til Madame Tussauds sitt vokskabinett, som et eksempel på hvor stort gjennomslag han hadde, så fikk han også plass der. For hvem som helst får ikke plass i den der kabinettet. Hvordan kan han da gjøre kundeservicen bedre? Eller for å si sånn, hvordan kan du unngå å få Fawlty Towers effekter ut av det? Jo, det enkleste er å prøve å finne ut hva kunden trenger gjennom testing og utprøving. Den andre er at du overvåker situasjonen der kunden blir møtt. Later, not now. Hopefully quarter past one. Yeah, it's only quarter. See you. Därför har jag övat mig i engelsk. Och det som inte fick med sig spörsmålet till studenten var att det var en internationell student som skulle ha utvecklingsekonomi. Och kanske det är relevant här, jag vet inte. Men han gick i alla fall ut igen för jag tror att han skönte norsk. Och jag borde säkert ha låst dörren tills han kom in igen. Men den ena situationen är att pröva att testa ut och finna ut vad kunden tränger eller vill ha. Och det är då jag bara inrömmer att jag har ett kundekort i en butikk som säljer matvare. Egentligen så var det kona min som blev medlem. Men det som är poängen där är att de kvar vecka sänder ut tillbud till sina kunder. Och så vet de vad jag har handlat eller kan vi handla. Och vi får tillbud av och till om gratis eller i alla fall starkt reducerade priser på en del produkt. Varför gör de det? Jo, det är för att få kunden tillbaka i butikken. För är det något som gör att kunden kommer tillbaka i butikken, och det gäller inte bara på Sundmøre själv om folk prövar att skapa det intrycket, det är visst det får ett gratis tillbud eller ett gott tillbud. Så det är den ena måten jag är på. Det andra är att se på hur det blir servicen genomfört i praxis. Och den måten det blir genomfört i praxis kan du bruka till att lära upp ditt tillsätta. I alla fall kan du bruka till att lära upp när du ser den fungera.
och har möjlighet att påvisa vad du helst inte bör göra hvis den inte fungerar. Så det kan jag säga, antingen så gör de till sig själv att de ser det, alltså de övervakar situationen, för de är i samma butik och har lite olika arbetsuppgifter och kan se på varandra. Men det enklaste måten är att du, och det är ju det som är din jobb, som tillsätter dig. Att hvis de manglar kompetensen, så ska du lära dig upp så de i större grad kan klara. Och då ser jag att jag klarar inte att klockan är kvart över, men jag tror att det har dukat upp för många utländska studenter för jag är färdig, så då ska man klara att komma igenom. Så det blir inte fullt så långt som jag hade tänkt, men förhoppningsvis ska upptaket sista del. I alla fall blinkar det fortsatt. Det är alltså tre problem som uppstår när en kunde kommer in i butiken. Det ena är att det finns det inte varor i butiken, det är utsälda. Så är det där som är kallat variabla ledetider. Ska ta lite tid på det senare. Eller så är det så att när kunden kommer in och inte finner där produkten skulle ha, så får det inte någon god uppföljning. Låt oss starta med utsälj för. Det betyder att låt oss säga du har en vanlig beställningsperiod som är 14 dagar. Och då är det så att du registrerar vid ingången till den 14-dagarsperioden om det är nog varor igen till där du förväntar ska säljas. Så låt oss säga att du har ett varutvalg där det går två kvar 14 dag, så är det fyra för månaden. Och när du beställer den första så blir det levererat den 15. Och det betyder att är det två igen i hyllan, så beställer du. Och så vill det vara så att när nästa kunde som är kund nummer tre kommer in, så är det kommer nya på plats. Men hvis det är variationer, och det mest vanliga tänker sig säsongvariationer, så är det så att hvis det kommer in en extra kunde, så är det utsäljt. Då borde du ha beställt tre, men du visste inte på förhand att det kom till bli den svängningen. Det har säkert uppdagat i december så säljer de adventskalendrar. De flesta adventskalendrar är sannsynligtvis bestämt mitt på sommaren. Inte för att det är salg på sommaren, men det tar så lång extra tid att laga så många extra av adventskalendrar. För vanligtvis lagar de choklad så de packar in i papper och säljer en och en. Men nu packar de in i en fyrkantad kasse, sätter nummer utanpå och så puttar de in i små hål på den. Och det tar längre tid, så då måste du ha en längre beställningstid. Och det betyder alltså att när du kommer till butiken den 1 november så spör du inte ett adventskalender. Det är nog att ha det den 1 december och så har du det genom december. Men det visar sig att när du startar salg i december, att den adventskalendern du har, det är årets adventskalender. Så då när du kommer till mitten av november och de flesta börjar att sälja adventskalendrar och det närmar sig första söndag i advent och 1 december, så är allt samma utsäljt för den 1 december. Då manglar du. Vad gör du då? Så det är det ena problemet. Så du inte kan veta på förhand och du vet att det går ett halvår för att få, så kan du inte lösa problemet. Så vad gör du? Är sannsynligtvis att tillbyr en alternativ adventskalender. Och grunden till att du får problem är ju att det är variabla ledetid. Och ledetid betyder också samma som advent. Du väntar på något annat och bättre. Lede betyder att du sätter och irriterar över något du inte får, så du sätter och väntar på något du ska få. Och det är beställt där, och så kommer det där. Visst det är så att kunden inte kommer för dit, så är det inget problem. Visst det är en mange och enheter i butiken där, till vi kommer dit, så är det heller inte något problem. Problemet är viss efterspörseln eller inköp varierar. Och då är den sista möjligheten att lösa problemet kunduppföljning. Så det betyder att när det kommer in en kunde som har glädd sig till att köpa en adventskalender med choklad till ungarna sina som alla andra ungar har och inte har det, så må du kunna snurra runt och ge han ett tillbud som är bättre. Och den enda lösningen som kanske kan vara aktuell, om det är på MOA, är att de har in i byn. Man har en avdelning in i byn där de säljer och prövlar. Det kan vara en måte att lära. Så alltså, du prövar i störst möjlig grad och sträcker det längst möjligt för att kunden ska vara förnöjd när han går ut igen utan att få köpt den strängt teken vill ha. För detta är den motsatta situationen här. Någon vill ha som han inte får. Så det är det största problemet. Så variabla ledetider som gör att det är svingande eftersom du klarar inte helt att fånga upp är det stora problemet.
Og derfor er det kun ett svar på det. Det er rett og slett å prøve å følge opp kunden, så gjør at han er fornøyd når han forlater butikken likevel. Og så er det også spørsmålet. Er det verdt kostnadene å gi bedre kundeservice for et produkt, eller hvis det er en del av en produktserie, hele produktserien? Og da tror jeg at det er rett å tolke Godot slik. At når du har internasjonal logistikk, så betyr det at du går ut i nye marked. Når du har internasjonal logistikk, så betyr det at du går inn i marknaden og konkurrerer med andre. Når du satser på internasjonal logistikk, så er det allerede etablert en kundeservice som du som opererer i en helt annen marknad ikke har helt innsikt i. Og derfor så tror jeg hans svar er som følger. Det er bedre å bruke litt ekstra på kundeservice, for det viser seg i etterkant at hvis du ikke gjorde det, så vil du komme dårlig ut. Så rett og slett, bruk heller litt ekstra for å være sikker på at du ikke kommer dårlig ut. Tror jeg svaret må være. For hvis du ikke tilbyr den kundeservicen som kunden forventer, så blir de borte. Anten for det skaper dårlig rykte, eller det blir i oppfatning at kunden får for dårlig service. Så det du kan gjøre er jo selvsagt gå inn og se hva som service yter konkurrentene dine før du er inne i marknaden. Eller du kan gå inn og så få lokale aktører til å selge for deg som kjenner servicen, og med et lite pålegg om å yte litt bedre service. Så det er mulig å unngå det. Men du kan si at hvis du ikke tenker på det kostnaden, da får du et dårlig rykte, og et dårlig rykte er det som selger dårligast, og det betyr at kunden kommer ikke dit, for de får bedre service hos andre. Og hvorfor er det et problem? Er kort og godt for at du oppdager ikke det med det samme, men etter kort så oppdager du det, for salget blir ikke stort nok til å betale for innsatsen du har. Så poenget til Godda er da service og god kundeservice, det starter før kunden får produktet. Og litt av det som bestemmer god service er kort og godt fungerer selve forsyningssiden, supply chain management, internt. Er det sånn at det er god kontakt mellom avdelingene? Er det sånn at de vet at om 14 dager så er det en ekstra topp på omsetningen? Er det sånn at du da kan tilby den ekstra produksjonen i den perioden, så gjør at det når du kommer til butikken, så er det ekstra tilgang på varen. Den skaper god kundeservice, og den skjer før produktet er klar for kunden som skal kjøpe den. Og det er det som han da kaller internt sviktende verdikjede som oppstår hvis du ikke har det. Det betyr rett og slett at det henger ikke sammen. Du får ikke det til å gli sånn som det skal. Du får ikke skapt de verdiene gjennom hele siden som skal til. Og det betyr rett og slett at de som kan yte god service der ute som kunden kommer og møter produktet, de har mulige forutsetninger for å gjøre, for det er rett og slett noe som mangler internt på at det fungerer. Så det han kan si at jeg kan tilbyde vare, ja, det hjelper ikke da hvis ikke selve produksjonen har tilbyd, eller lager den varer ferdig når kunden er der. Han som står og selger det, forventer at det gjør det, men det er internt at problemet ligger. Og da sier seg selv, med internasjonal logistikk blir det ikke enklere. Det betyr at organisasjonen sprer seg ut geografisk. Det betyr at en avdeling som lager et komponent er kanskje i ett land, mens det ferdige produktet blir satt sammen i et annet land. Og hvis det svikter på en av de leddene som er, la oss si, over hele Europa, begynner for eksempel i Norge, gjennom Danmark, der du gjør en del av oppdraget, til Tyskland, der mesteparten av kundene er, men det inngår delvis som en komponent i noe som du ser i Frankrike, så har du i lang kjea. Hvis ikke den kjea fungerer, hvis ikke den organisasjonen fungerer sånn at det glir sånn som det skal, så hjelper ikke hvor flinke tilsetter du har der ute som selger. De har ikke mulighet til å gi den servicen, for produktet er rett og slett ikke klargjort for salg når kunden står i butikken.
då blir det lite kortare än man hade tänkt. Men det betyder att vi brukar bitlig tid på det som jag har sagt vi ska snart börja avvikla. Det är en exkursion på Sunnmøre. Men först låt oss då uppsummera. Sist så sa vi då alltså att bedrifter som organiserar logistiken sin väljer kanaler att sälja igenom. Nu är vi kommit i änden av kanalen, nämligen där kunden möter produkter. Det produkter i möte har så då gått igenom hela systemet från producenter uppe, sett samman och ut till kunden som möter. Grunden till att Apple tror väl pipeline är för att garantera att den kunden som kommer dit får ett rendyrka Apple-produkt så ingen annan kan tuckla med. Det är lucka. Två, det är sent genom deras eget system så det är garanterat att det kan säga, inte är förvalt skade på det. Och tre, det betyder att kunden kan gå till en bestämd plats, Apple-butikken, som heter Apple-huset i Oslo, och få det produkter han ska ha. Och på den måten så kan man säga att du har reducerat komplexiteten i organisationen. Det är inte andra aktörer som är involverade. De som är där är förhoppningsvis fokuserade på och kan säga, inställd på att göra detta produkter bäst möjligt. Så det får man säga att du reducerar komplexiteten i organisationen samtidigt så ökar du fokus i produktion och omsättningen och du får kunder som är mer förnöjd kort i år för att de får de produkter de tror de ska få. Det är inte något tull med det, det är inte något skade med det. De får det på den platsen de förväntar för det. Och de får den servicen som är knutit upp mot det, för det är ingen andra produkt de konkurrerar om i Apple än Apple-produkt. Det är inte så att de säljer andra produkt du kunde ha tänkt dig. Det är ingenting som förstörer själva salget för så här och så. Det andra poänget är, som jag sa väl inledningsvis, det finns ingen facit. Och grunden till att det inte finns någon facit är, det kan gott hända att det finns en facit på hur du ska göra det i Norge, men heller inte där är någon facit, och det betyder att det internationellt är i alla fall inte facit. Det finns kanske någon överföringseffekter, men mest sannolikt är det små. För franskmän handlar på fransk vis, och norrmän handlar på norsk vis. Engelsmän handlar på engelsk vis, och förvänta en annan hållning till det, för att tillsätta en norsk kunde gärna när de går in i butiken. Folk ska tillby servicen. Och folk är inte den samma från dag till dag. Och det kan jag i alla fall utifrån egen erfaring skriva under på. Någon har goda och enkla dagar har de dåliga dagar. Och det betyder att det påverkar den kundeservicen de ger. Så kan du säga att hvis de goda dagarna är förklarat med att de har goda sociala relationer så kan du heller inte påverka det. Det innaste du sannsynligt kan påverka är att lära dig jobb på en måte som gör att du är i stand till att göra en god jobb. Men det är inte de sagt att du gör en god jobb för det är alltså, som sagt en social sättning där det är människor som varierar från gång till gång. Men det största problemet tror jag är, och i alla fall när det går internationellt, är att kunden inte tränger uppfatta det du tror är god service som god service. Och därför så är det väl så att när vi går tillbaka till den kanalvalget att det är lite fristande att välja en lokal om i alla fall inte grossist men i alla fall detaljist alltså en butik där du säljer produkter igenom för de känner i alla fall den lokala kulturen de lokala vanan de lokala kan du säga servicekrav som finns. Så det är väl så att de flesta som går internationellt vill välja en lokal aktör som deltar i säljprocessen. Men som jag nämnde sist så har du då salgskontorlösningen som Ekornes valde i Storbritannien. Grunden till att de väljer ett salgskontor med norsk ledare är att de tror att de kan sälja det här produkten utanom cykelvän i samma setting som i cykelvän. Men den enaste forskningen är att du säljer till mindre avgränsat segment med färre kunder, men de har god råd. Du tränger inte sälja så mycket som du tränger att sälja i cykelvän för att komma igång. Detta kommer på toppen av och utvira. Och det du då får är att du flyttar till olika marknader och säljer i olika. Så jag tror att när det etablerat sig i Beijing, som är mitt favoritexempel på Ekornes, är
Där du säljer alltså dyrare Ekonäsmöbler i Beijing än du säljer i Cykelven. Kjellan vet att intäktsnivåer, genomsnittsintäktsnivå, är mycket lågare i Kina. Så är det därför att de når ett bestämt segment som är sannsynligt mycket större än den norska marknaden totalt. För det finns säkert 4 miljoner rike kinesare, men det är inte 4 miljoner rike norrmän som köper Ekonäs. Grunden till att inte man säger 5 är att det minst 1 miljon är så unga att de inte köper möbler eller är kunder, för exempel. Så det kan säga att det som blir uppfattat som dålig service kan gott vara att du prövar att bruka ett norskt koncept och sälja varor i ett internationellt marknad som vill ha något helt annat än det du tillbyr. Det var en kort uppsummering. Så har vi sagt att vi må ha en exkursion där vi ska laga ett upplägg, 3 och 3 studenter. Jag tror det blir 3 grupper som har 3 platser att möta 3 bedrifter som opererar i det internationella marknaden och har förmedling av internationell logistik. Som jag sa i Ålesund, och som vi kan gjenta nå, är att laga kvar gruppa en upplägg runt kvart besök med ett visst ansvar för att säga lite om ha som möter dem med där, men först och främst att kunna ställa lite förnuftiga spörsmål till dig som presterar för oss. Kjell om vi ser för oss att det inte är så lång tid, att säga halvannan timme på kvar plats. De med möter vill sannsynligtvis bruka mestparten av tiden att presentera sig, men det kan vara grejt att enkelt av oss kan ställa någon spörsmål. Och det spörsmålet kan vara spontane. Det är ju det bästa att det följer upp. Men det kan gott vara så att den gruppen som har det har förberett en par spörsmål. För de ska laga en slutrapport som ska vara den ena biten av evaluering som heter gruppinlevering. Till 30%. Slik att hvis den är väldigt god så kan det rädda en dålig dag i maj som är den skriftliga examen. Så vi må laga 3 grupper. Och då säger vi 3 studenter på kvar gruppa som förbereder 3 bedrifter. Och hvis du aldrig nå vet hva gruppa du ska vara på, så har de kanske en viss förmening om hva henne bör dra på ett sånt upplägg. International, logistik och inte allt för långt från Ålesund center eller centrum, slik att det går an att komma sig på 3 platser i løpet av en dag. Jag har ett drömscenario, men det är inte säkert det som är dicka drömscenario, så det ska få lov till att komma med inspel. Men jag har allerede gjort en avtal med Kleven, så visst inte det är stark invändningar mot det, så kommer vi sannsynligt att starta i Ulstein och så dreger med oss i riktning Ålesund efterpå. Så vi ska finna 3 alltså 2 i tillägg till Kleven, så bör det vara på sträckningen Ulsteinvik och Ålesund centrum. En sista utväg är att vi väljer ett sällskap som är för exempel ute i Moa-området, för där är det flera att välja. Så den enklaste är sannsynligtvis att starta på Kleven och så dra till Moa-området och finna 2 relevanta aktörer där. Och där finns det en del att välja. Jag tror att man säger att man brukar alla en timme på kvar. Man tror inte lite tid med och mellan. Så då blir det 6-6,5 timme till själva exkursion. Det betyder att det måste till upp en dag i löpet av semestern. Men det kan komma hem att det är god tid för att få en bättre middag. Som tack för insatsen i löpet av dagen till dig själv. Det betyder att du må delta på exkursion för att fullföra arbetskravet. Men vi har sagt att det fjernstudenter kan da få ett unntak i den forstand at de lager ett internationellt logistikkprojekt, för exempel där de jobbar, för det är sannsynligvis de för de fjernstudenter, och presentera för studenten. Det blir alltså deras uppgave blir att laga hela presentation utom att det är som studenter ellers känner till. Och vi må bruka det enklaste tror jag att säga att vi lägger ut på nett, på en nettversion. Slik at de blir åpent tilgjengelige for alle studentene, så alle får tilgang til samme kunnskapen. Men det kommer ikke til å bli en del av eksamen, hvis du lurer på det, så om det er pensum eller eksamensrelevant, så er svaret, det er det ikke. Men med godteke da, fjernstudenter,
kan på et unntak, men sier ikke at de skal ha et unntak. Det kan godt være sånn at fjernstudenter kommer og blir med på ekskursjon og deltaker i å lage en forarbeid, prosjektrapport, og så fullfører den i lag. Jo flere som er med, jo bedre er det, men jeg tror at antall studenter som kommer til å fullføre studiet gjør at vi sannsynligvis ender opp med 3 prosjektrapporter som er basert på 3 besøk, og de resterende som skal ha gruppekravet godkjent lager individuelle opplegg, for de er for langt unna til at de har tenkt å ta seg hit. Men la oss se hva som skjer. Det kan godt hende at det fjerde gruppa setter seg ned og lager, altså fjernstudentene lager sitt eget opplegg, utenom at vi besøker en fjerde plass. Det har kommet så langt at det ble en litt kortere versjon, men fremdeles så skal er det batteri nok, og fremdeles så blinker opptakene der, så det betyr at dette skal være tilgjengelig. Og da har jeg en avtale med Øystein Nærland som gjør det, at han gjør denne her klar og legger den ut til kinofremstilling. Den tror jeg allerede kan se før til mandag, men det kan jeg i hvert fall se den på mandag. Sist veka så var det ingen som sendte inn spørsmål, og ingen som lurte på noe som helst. Nå får jeg i hvert fall en sammenhengende forelesning som går i ett med korte snuttas pause, men da håper jeg Øystein redigerer sånn at det er sammenhengende, og da får jeg alt i ett. Så takk for det lytta, og ha i god helg, og hvis det er fremdeles problem på mandag, så send meg inn tilbakemelding. Men inntil videre, det er kapittel 3, og fra neste gang av, så får vi kapittel 4, og da håper vi at teknikken og jeg spiller på lag, og da skal jeg få takt.